spännande. Jag har valt pocherade ägg, två brödbitar, lite tomater, fikon, rödbetsjuice för att, jag vet inte varför, den här känns bra. Och sen apelsinjuice. För min del så, det viktigaste blir att få i sig en ganska hög dos protein på morgonen. Så att man sätter igång den proteinsyntesen tidigt. Så jag kör tre pocherade ägg idag, bröd. Jag vill inte ha någonting som fyller upp mig för mycket på morgonen. Jag tycker inte om att vara för mycket mat i magen, för mycket bukfylla när jag ska träna. Så håller det ganska lätt. Juicen bara för att fylla på med socker egentligen. Fikonet också, det fyller inte så mycket. Men jag får mycket energi av det. Nej. Nej. That's not how we do it. Sista pass. Det är ganska maffig serie. Det är den här Grand Hackett set. Det är 40 hundringar. Man går i blocka 16, 12, 8, 4. Första 16 så går man 3 easy, en 400 pace. Så man kan tänka att det är brutna 4 hundringar per block. Så det här är en broken 4 hundring, en broken, en broken, en broken. Okej. Okay. Vi har lite target times. Så det till vänster kommer vara er aerobic target time. Försök att hålla den eller någon sekund långsammare. Men man ska absolut inte gå snabbare än den. Okej, okay? Så till exempel Sampa, du håller 1.12 på Rama Aeroba. Och sen 1.04 på 400 pacen. Då har ni era target times. Tanken är att progga med ungefär en sekund på varje block. Okej, okay? Så block 2, då går man en sekund snabbare på 400 pacen än vad man gör på block 1. Ja! Det är bra värld. Jag tror att vi kör sugen på julkorna. Ja. Är det sant? Du fjolar pace, okej. Den här ska vända ut och in alltså. Vi har plats för dig. Jag tror att vi fjolar, den är 5 minuter. Så, okej. Alltså 400 pace kommer inte, så att... Okej. Okay. Main set kommer vara en AEC2-serie. Så det är en 300 aerobic, 100 frisim, 50 rygg. Den ska simmas lugnt och fint med bra teknik. Den startar 5 minuter. Och sen så har man en 50 fast. Pekka och Michelle, ni går 6 varv på det här. Övriga går 8. Okej, okay, då kan man tänka att man proggar 1 till 6 eller 1 till 8 per varv. Går man till exempel 6 varv, då kan man tänka 2 stycken 200 pace, 2 stycken back and speed 100 och sen 2 stycken lite snabbare. Okej, okay. Amen. All out med bra teknik. Okej. Okay. Den startar 1.30 och sen så har vi lite bad. Det är en 600 free back,
Två hunniga kick flash. Inga. Eller vi kan köra på en timme, tänker vi bara köra lite. Gud vad ni ser tärna ut i det här. Ja. God damn. Alltså jag har ju varit här på tan camp. Det var fart på gänget idag. Men Helle går lite safe så att hon pallar hela. Är ni taggade? Vi är jävligt taggade alltså. Mycket taggade. Det är det här vi har väntat på hela veckan. Ja. Vad ska de göra för någonting då? Om de gör de här 40 hundringarna, Grand Hackett. Det är faktiskt en serie som Michelle gjorde när hon var i Australien 2013. Ja. Så det är där vi har hämtat inspiration. Bara rotera huvudet, inte vrida bakåt. Andning åt sidan. 5, 8, 9. Lugnpass idag. Vi ska racea lite ikväll, göra några 25 år från pall, så att för min del var det väldigt, väldigt lugnt, bara typ 3000 meter, simma igenom i egen takt. Nu har vi typ 2 timmar kvar till lunch, så vi laddar på ordentligt med protein, med en stor dos egentligen av proteinpulver, ett vasslerprotein, snabbt upptag. Och sen så bara kör vi lite frukt, en banan, ett päron, bara för att det är jäkligt gött att få i sig lite socker. Nu sitter vi och äter lunch och jag har valt att äta ris och lite kycklingköttbullar typ. För att ikväll så har vi ett lite hårdare fartpass och då lägger jag till lite extra protein, lite mindre kolhydrater för att se till att jag har bra. Och sen blir det. Alltså jag äter så snabbt. Okej. Men det är inte bara som du börjar med fjäril och jobbar framförallt där. Var tajt andning, hålla explo. Det där med att komma ner med bröstkorgen, behöver inte tänka så mycket på det idag. Nej. Nu har jag det färskt. Men liksom, hålla den där explosiva kicken, andningen nära. Jag tror det. Oj, big boy! Nu har han dött i slangen längre. Bröda, var det spadstörd? Är det surat upp i 4000 meter? Yes sir. God damn. Det ska vi göra. Allt för att få en liten boost. Sprint life. Åh fan vad gott med en cola. Nej, jag skulle ha tagit en till. Är ni redo? Ja. Födda redo? Så som har gjort det lättare nog för oss. Lättare? Ja, de är de sista fyra. De sista fyra är bara en max. Va? Eller en. Jag hade en max istället för fyra. Max. Så då ska jag Då är det från blocks eller? Nej.
De pushar. De push fortfarande. Motivational quote. Ge mig någon minut. Jag har många. Ja. Ja, vilken serie är du mest taggad på att se då? Ja, men jag är nog rätt taggad på att se Sampa här. Han har ju tjatat om att få göra det här hur länge som helst. Ja, han är ju... Kan jag filma där när de... Ja, jag sa ju, men jag menar alla. Har du tagit bort hälsan? Mm. Får jag göra outro till vloggen? Måste jag köra samma bana som Sofia? Outro? Outro? Alltså, ut. Okay. Vill du säga någonting? Jag vill säga like and subscribe. Like, subscribe, press the follow button. Down below. Put on notifications. Jag sprang här. Yeah. Question of today, what's your favorite set in swimming? This set. Är det? 8, 9. 20 luckor då. Tony, nu är vi med i video. Hello. Jävlar vad talet. 8, 11, 4. Känns det bra, Sampa? Ja då. Energinivån är bra. Den är bra just nu. Sen blir jag 37 kvar. Nu ska vi se. 8, 9. Håll ihop det! Jag tänkte så innan, jag ska bara köra! Nej, men det såg tekniskt bra ut, tycker jag. Var har vi farban? Vi talar klart. Ah, okej. Det finns bara två måsten i livet. Laktat är inte en av dem. Men gärna. Men gärna? Ja. Nej, men det är bra att ha den datan och se. Om man ser liksom... Vi kan tyda dina värden sen. Har du typ 20 laktat? Då vet man att du behöver jobba lite på det aeroba. Har du typ 2 i laktat, då behöver du kontrollera dina farter. Då ligger du troligtvis lite för snabbt på det aeroba. Eller att vi har kört för mycket och för hårt. Så jag vill hellre ha 2, eller? Men du vill ha någonstans emellan. Typ 12 kanske. Det här är bättre. Det är mindre blang. 6, 2. Det är viktigt att torka första blodloppen här. Sensitive watchers be advised. Biological material in the video. Vad heter den? Biohazard. Biohazard. Jag tror 14-3. Tänk så är det 7-8 och jag är aerobic monster. Bra gissat ju. Hade jag? 15-5. Jag tänkte vara aerobikonst då. Visst är det? Alltså jag hatar att simma av. Absolut värsta. Det känns mer clean när jag andas åt vänster. Men jag har lättare att spinna. Någon kunde bara typ såhär...
Jag vill se han mig. Fem, en, fyra, tre. Tony. Bra jobb! Andas ut, skaka på armar och ben. Vi ska röra runt lite. Och nummer 6. Fan, vi har bara glömt det här mycket. Ska vi till på Tyskland? Ja, fy fan. Hallå. Ja. Nej, men du gjorde det jättebra idag, Erik. Har du en gissning på laktat? 12. Ja, jag kikar lite av low. Sista. Low. 12. Well, ta den som är lägst då. maybe it's on the head. I'll put it on the low one. On the low? Yeah, you can. If you want a deep cut, I'll put it deep next time. But for these ones, I don't need so much blood. So. Doesn't hurt as bad. 12. Maybe. I think higher. But let's see. Ooh. Oh. Did you say you were right and I was right as well. Always right. Get in a cinder block. I said 12. He said higher. You said 12 and I meant more than 12.0. So obviously I'm the one that's right. Sofia Åstedt som frågade efter en hink. Okej. Okay. Woop woop. Nu kommer bli helt frälst av sådana här pass. Jag alla kommer komma tillbaka och göra 4-0 eller 4-10 på 4-0. Boys, Sampa 54-0. Sista bästa. Ni sa. Ett sappas. Är det på 35? Ja. Hasse, alla minns den som var först i 50. Kom igen nu. Ni kommer att åka steg. Kom igen, Hasse. Jag kommer igen nu. Vi är stort tid. 20. Sista bästa nu. Kom igen, tjejer. Kom igen, sista. Nej, vi går om 10. Ja. Kom igen nu! Kom igen nu, tjejer! Ja, vi är där! Bra tempo, kom igen nu! Ja, ni. Ja, Hanna! Ja, Sofia! Jag tror jag ändå skulle kunna uppskatta ett rave. Cause I wanna dance, I wanna dance. Cause I wanna dance, I wanna dance. Så jävla mycket frekvens. Good job. Alltså jag känner inte mina armar, de har typ dom av. Fy fan, jag tappar för kvällsta sista 50 alltså. Jag bara känner jag ligger så. Key in the house. Dance, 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 dance,